här där jag bor finns det en plats som vi kommer kalla Dairy King. Och de säljer glass. Jag köpte alltid en stor take glass. Nåväl, inga stora eftersom det fanns inga stora glassar. Istället en medium stor take glass med en extra boll. Så att det kan bli en stor take glass. Men en dag så var jag hälsad av en kille. Och bredvid han så var det chef. En fet tjej. Jag säger inte att jag är mager, jävla svältande. Men hon var en fet tjej. Hon var en jäkla fet tjej. Med ett god ansikte. För att gömma. Den jävla fet! Jag frågade efter min glass. Hon gav den till mig. Men hon la inte choklad i den sista bollen. Och jag sa. Och det här? Varför la du inte choklad här? Eftersom att det är inte så. Och varför är det inte så? Eftersom vi ger inte choklad. Jag kollade på henne och sa, servera mig inte igen, ditt jävla fetto! Och jag stack för fan ut. Så jag pratade med mina bröder och sa, hej! Den här jäveln serverade mig dåligt! Åh, det kan vara en regel. Nej, vad regel? De serverar inte mig så där förut! Nu kolla här! Vad är det här? Jag har ingen glass! Men i den andra Dairy King så är det en bra service. Så jag frågade dem och sa, åh, det är hennes problem. Sen så gick jag till huset och sa till mina bröder, hej, det finns en bra service i den andra. Sen så kom min storebror och sa, sluta tjata om den jävla glassen! Sluta ditt skitsna! Och jag sa, nej min isglad, nej! Sen den andra dagen så gick jag till samma butik. Jag var hälsad av en tjej. Och den där jävla tjockisen var inte där. Och när de la in chokladen så viskade de till varandra. Och jag sa, vad sa du till honom? Och de stirrade på mig. Du sa vad jag trodde du sa! Täck inte den sista bollen! Nåja, vi borde inte täcka den sista bollen. Men varför? Men varför? Det var en jävla vanlig chokladglas! Och en svart gubbe kom. Jag tror att han var chefen av den andra chefen och de anställda. Han var den enda med svarta kläder. Och han var svart. Sen sa jag, lyssna, de ger mig en dålig service. Okej, kolla. Ifall du ser här, det är bara 3 bollar med choklad. Och du köper en extra till, så vi täcker inte den. Och jag sa, men jag köper en täckt glass. Men det är så. Och jag sa, ditt jävla svarta rövhål! Det är därför du är svart! Ni svälter din jävla svart! Din jävla svart! Jag var i mitt hus och sa, för i helvete, vad ska jag göra nu? Och jag kommer ihåg något, min mamma. Och av någon konstig anledning, ifall någon ska bråka. Och mamman är där, så hon hjälper om dig. Och jag gick till min mamma och sa, hej mamma, deras service är dålig. Vad i helvete! Sluta ditt skitsnack, klagar du för en glass? Och jag berättade allt. Och hon valde att följa med mig. Och jag sa, ja! Den dagen kom, vi gick till glassbutiken och frågade för våra glassar. Men när killen började täcka glassen, den jävla! Hon luktade. Hon kände lukten av att hon förlorade choklad! Så hon kom ut! Jag lägger inte choklad, baby! Och jag såg det! Och jag såg det! Och jag sa, bullshit! Och han gav oss glassarna. Hej, det är inte helt täckt. Ja, de sa till mig att... Och den feta tjejen kom! Hej, din jävla röv och tjur! Varför lägger du inte choklad i din röv? Men min mamma stoppade mig eftersom jag skulle svära. Håll tyst, jag pratar. Hej, jag köper en glass med choklad. Åh ja, men lägger det med varje ons. Men du anklagar oss mer pengar. Ja, din jävla tjej! Håll tyst! Ja, mamma. Och eftersom hon var en rövhår så täckte hon glassen, men helt fel! De gav dig chokladen så där. De gav mig chokladen, din jävla rövansikte! Mina partners gör det fel! Nåväl, tack så mycket! Och tack så mycket till dig! God glädje, mamma! Och vi gick till bilen. Se! Hon är rövhår! En jävla rövhår! Alla de här är jävla rövhår! Varför tar du av dem ägarens röv?